nu står vi på Terminal 2. Ska kika på en flight från Madrid. Och så tänkte Mimmi värma upp med en sån. You wish. Jag sparar lite karaoke-rundan. Karaoken får vänta då Madrid-resenärerna börjar trilla in i tullfiltret. Flyget är en högriskflight då det är stor risk att det förekommer narkotikasmuggling på just de här flyglinjerna. Adam uppmärksammar två personer som han beslutar sig för att göra en kontroll på. Are you traveling together? Yeah. Come please. Look at your passports please. You're not traveling together? Jag observerar två killar som tycks gå ihop men ändå inte. De ökar avståndet och går inte genom tullfiltret samtidigt fast jag har sett att de har kommit in samtidigt. Och det är också lite misstänksamt. De här två männen uppger ju när jag stoppar dem att de inte reser tillsammans, vilket jag tyckte var konstigt. No, that's fine. Ett problem med this. Har vi passport, please? De här två herrarna har rest från Spanien. De... Ska kolla på passport. Har vi ticket, please? But you're not traveling together. No? No? Okay, det här kan vara bra, Mimmi. När Mimmi kommer in så är det ju ganska viktigt att vi ganska tidigt separerar dem för att kunna höra deras respektive historia. Stämmer det överens eller säger de olika saker? Yes, okay. Ska vi gå över till den sidan? Ja, precis. Bakom så so what's your purpose for coming to Sweden? Just for sightseeing. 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 Okay. Where will you be staying? I will be for hotel. You don't have any reservation? No, I'm not reserving. It doesn't look cheap. Okay. De känner inte varandra, men de har resan bokat. Det är samma dag. Mm. Det är samma bokning hit, ser du? Ja. Har ni något ställe han ska bo på, eller? Nej, han ska också hitta något hotell någonstans. Vi ser ju att det finns ett samband mellan de här två personerna fast som säger att de inte känner varandra. Och då blir det också för oss att försöka lista ut varför vill de inte uppge det. Är det för att de har med sig narkotika, eventuellt då i kroppen eller i bagaget? Vi har samma booking. Same reservation. But you still don't know. 15. Yeah, you have the same reservation. But you still don't know him. No, we met so just before. Okay, so is it your first time coming to Sweden? Yes. But why Sweden? Is there anything particular you want to see? Yeah, no, because I see, I also went to Madrid, and Madrid, I came in from there, I go back to Madrid. But you don't live in Madrid? Har han ett visa i sitt pass? Vart är de utfärdade någonstans där, på samma plats? Vad säger han att han ska göra? Han ska bara turista i två dagar. Först hade de kände de inte varandra och sen träffades de på planet. Och sen när jag sa att jag har samma bokningsnummer, då träffades de på bokningsstället. You told me first you did not know this man. Then you told me you met on the plane. Mm. Yes. Then you told me that you met for the booking of the ticket. Met. But we don't have any serious, like, most places, like, serious relationship. We met at the airport. Under våra samtal så ändrar ni historia lite titt som tätt varje gång vi konfronterar dem med någon ny information. Så helt plötsligt kände de ju varandra fast de ändå inte gjorde det. Vi försöker bara lista ut varför vill de inte berätta för oss att de gör det. How come you have a booking in Madrid? So why do you have the hotel booked right now? Like right now you have 5 days in Madrid, but you went to come here. Or you decided to come here. So why do you come to Sweden then? Yeah, but I'm just thinking like... And now it shows you have the same hotel in Spain. När vi ser att de här två har bott på samma hotell, då ser vi också att de här två känner ju definitivt varandra. Det är ju någonting som de inte vill berätta för oss. De vill ju inte alls göra sken av att de känner varandra. Och vår initiala tanke är att de här kanske har med sig narkotika i kroppen. Vi måste ju gå vidare, tänker jag. Och då gör vi en ytlig kroppsbesiktning. So, when you were in Spain yesterday, did you meet anyone there? Do you have any friends in Spain or family or... No, so what did you do in Madrid? Madrid, I walked around and I took some pictures.
by yourself or did you meet anyone? No, I didn't meet anyone. Can you show me any pictures from Madrid? This is all I have. I took it from my phone. Yeah. So the restaurant, I said. Who? Yeah, the big guy. Okay, so you were together in Madrid? Yeah, in Madrid, yes, I was. But you, okay. You said that you didn't. That you didn't do it, like you just met at the airport. Yeah, not airport here, not Madrid airport, Indian airport. Okay, so were you two together in Madrid yesterday? Yes. Okay, so he has not same room. Okay, so he has pictures of you and his phone, maybe. Yes. Okay. Neredo. All right, so you can come with my colleagues here. You take your cash with you. You can leave here. I will guard it. Follow my colleague. Okay. De ljuger 100%. Sen är frågan varför de ljuger. Ljuger de för att de ska hit och jobba. Jobba svart och tror att vi ska arrestera dem för det liksom. Eller ljuger de för att de har narkotika i kroppen. Verkar din ha problem med att sitta och stå och sånt? Jag tänker man har något i magen. Nej, inte direkt. Han vill ju lämna urinprov också. Saker jag tänkte med att man skulle svälja grejer. Med sig med lite olivolja. Det brukar väl vara för att smörja på halsen. Jag hittade typ någon nöt. Jag tänker så här med de som övar på att svälja narkotika. Alla. Ja. Kaps. Har du hört talas om de sväljer sådana här? Eller är det bara fika? Där tror jag är... Alltså jag tänker de som tränar. Så. Nej, där tror jag är... Det där är sådana här tvättnötter, vad är inte det? Tvättnötter? Mm. Har du tvättnötter? Mm, lukta på den. Luktar... Vad fan är en tvättnöt för någonting? Lukta. Lukta så att vi även om det. Men vadå, vad gör man med den? Ja, men du kan ha den i tvätten typ och tvätta kläder. Det ska lukta gott om kläderna och så vidare. Är det därför dina kläder luktar funky alltså? Fan. Ja, men... Han sa att han käkade dem här. Ja. Alltså... Jag tror faktiskt inte de har svalt. Tror jag inte. De kom in igår till Madrid. Ja, de gör de på sig att svälja. Ja, fast det är för kort tid ändå. Vi ser vad experterna säger. Tack. Tack. Så nu sa våra kollegor att båda männen är negativa på urintesterna. När de har lämnat sina urinprov och vi har pratat med dem så... kommer vi fram till att de här har nog ingenting i kroppen utan det här lutar mer åt att de faktiskt kanske ska jobba svart i Sverige. Nej men super, då vet vi. Tack snälla. Hej. Det var gränspolisen. Eftersom det inte rör någonting som vi som tullmyndighet kan göra någonting åt så kontaktar jag polisen och pratar med dem och de tycker att det låter intressant så de vill gärna komma dit och titta på de här två personerna och kolla lite på de här handlingarna de faktiskt har med sig. Och sen får de bedöma då vad som händer. För deras visering är att de bara får komma hit som turister. Och allting tyder på att de försöker ta sig hit för att jobba. Medan männen istället får bli föremål för polisens intresse får Adam och Mimmi hålla till godo med sina spekulationer om deras egentliga syfte. Man blir bara lite frustrerad för jag vet ju att de inte var här och turista i två dagar. Så det är så här, ska ni jobba? Vad ska ni göra? Det är lite frustrerande. Man får inte reda på allt. De har fall ingenting med sig in. Vill du se mer av vad tullen hittar så kan du klicka här för att komma till hela avsnittet. Glöm inte att prenumerera på vår YouTube-kanal. Och det gör du via den här knappen. Vi ses!